Ja, det ser ut som Tina Tullborg kör en vänna till när hon ändå var på gång. Det var väl lika bra. Om det är så att någon nu tittar på filmen och kommer på vilken klubb det är hon kör för, så kan ni ju tagga filmen med det. Det går bra att göra det på YouTube. Och annan information går också att lägga dit om man taggar med det. Och det är vi ju tacksamma för. Som exempelvis vad hästen heter, vad gromen heter. Det kan ju vara roligt att veta för folk. Ja, och vi befinner oss alltså på Göteborgs Horse & Carriage Clubs bana som de har ihop med galoppbanan i Göteborg då. Det kan ju vara intressant information det också. Strålande solsken och 5-10 plus. Och så går Tina Tullborg i mål. Ja, tackar vi för det.